Hans, gillar du glass? Jag älskar glass. Har du någon favoritsmak? Ja, nej men lite, ja, alltså mint och pistage. Mint och pistage, det är ganska svåra smaker. Mint är väl inte svår smak, inte det är mint, väl det vanligaste som finns. Jag gillar lakrits, det kanske också är en svår smak. Ja, lite faktiskt. Men du, för det är så här, Måns, att du ska få möta mig i sommarlovs glasstornstävling! Yes, yes, yes! Ja, den går till så här. Här har vi glasstrutar. Mm. Sen ska vi alltså springa bort, ska vi springa hit och hämta glass. Hämta en kula glass, springa tillbaka och lägga glasskulan i struten. Mm. Det är du med på? Det är helt med. Men vi ska samtidigt testa våra sommarfötter, Måns. Hur ser dina fötter ut? De är inte så vana vid spring. Är du inte det? Nej, inte alls. Nej, för vi måste springa på grus nämligen. Nej. Jo, precis. Nej. Vad gör när man springer till glasskiosken? Och Måns, det ser lite tunt ut här på din bana. Så det tycker vi kör lite till här. Tack. Så, och högsta glassen vinner. Och är du med på det? Högsta glassen. Ja, så får man garnera lite på slutet så här som man vill. Så då, ska vi köra igång då, Måns? Det ser ut att göra så ont. Kom nu! Okay. Nu kör vi. Ja. Var med där hemma och så hejar ni på mig. Mm. Nej. Jo. Gör inte det då. Då säger vi klara, färdiga och kör! Ja! Bra. Ja, den är jättebra. Behöver vi mäta eller? Grattis, ja det blir. Eller är det solklart? Nej, jag får ju träna lite mer.